cover fire! Target group on stage! Shit, shit, shit! Whoa! Check it! Nej, bara min kropp blir svårt. Jaha, så kan jag döda dem. Tror, om jag lyfter upp dem och sen skjuter dem i huvudet. Ja. Typ. Så. Shotgun. Det gillar vi. Allting är bättre än pistol. Eller inte allt, men det känns som att det skulle vara. Jag tänker att vi har en kropp. Eller in. Nu är det han. Det är som en bil. Nu tar jag Shared. Ja, det står det. Team Shared Cycling. Oh. Fan, är vad ska gå nu då? Stolen är snart. Var du? Fan skulle man nu då? Ja, det gör det. Vänta. Det är så här. Det jävla skratten här. Jag har något bord över där, för att jag inte kunde gå. Ja, jag hänger med. Nej, jag kommer nu. Du har kommit, så vi ska bara träffa den snabbt. Är detta typ samma ställe vi slutade igår, eller? Nu är inte jag en sån människa, nu är jag normal. Nej, du är fortfarande han. Helvete med. Och då fortsättning där vi slutar ju. Ah! Tack för den då. Jag ska bara hämta ett glas och en dryck. Varför håller du på att döda mig? Jag vet inte. Vet inte. Jaha, jag blev teleporterad. Till mig? Jaha. Jag hade händerna lite mer för mycket åt höger, så när jag tryckte på... Ingenting funkade som det skulle. Åh, jävla! Här inne var det någonting. Ammo och sånt.
Man down! Jag var lite för hastig, tror jag. Ah, hjälp! Ah! Jag är nere, jag kan inte göra något. Var du nere? Varför såg du ingenting? Vad? Jag tänkte inte på det. Oh, men, du är smart. Nej, men... Måste man vara sån här? Jag gillar inte den här personen. Vänta. Hela spelet känns laggigt. Den har blivit i winter mode någon jävla anledning, så jag gör det. Jag funkar mycket bättre. Ja, alltid winter mode. Ja, men... Jag mår där inne. Ja, men jag har ingen användning av det. Nej, jag vet, men om du får det i framtiden. Wow! Så. Get out of here. Get down. Shit. Come on, I'm going in. We got a man down. Måste man vara en jävla konstig person? Det gillar inte jag. Visst, personen är väl bra i sig så, men tack till den som kommer då. Ja, så då. Men, på. Ja, det var en. Jag ser ingenting typ nu. Bra. Ja, jag blir så här. Jag fattar egentligen inte vad är vitsen med denna udda person. Kan vi alla inte bara vara vanliga soldater utan? Så jävla fuska. Oh, huvudet flög. Vad gjorde jag? Du öppnar denna dörren här. Ja. Jaha, det var ingen ammo kvar, eller? Lite eko. Var det alla? Jag tror det. Just det, det typ börjar regna lite här. Nej, inte just här. Men typ när vi åkte hemifrån Ullare. Kom det några droppar? Tracking towards cell block Charlie. Här finns låda. Oh. Oh, jag kära. Mm. Jag snodde inte den. Nej. Här finns lite mer här nere. Jag tar full